Hovets ovissa besked om prinsessan Madeleines spaning för nationaldagen. Prinsessan Madeleine med familj flyttar hem till Sverige. Prinsessan med make Chris Wanil kommer också närvara vid nationaldagen. Men hur blir det med barnen? Nyligen bekräftades det att prinsessan Madeleine med maken Chris Wanil och deras tre barn, prinsessan Leonore, prins Nicolas och prinsessan Adrienne flyttar hem till Sverige. Efter över 10 år utomlands väljer prinsessan Madeleine att komma hem och hovet har meddelat att det sker i slutet av sommaren, lagom till barnens skolstart. Men faktum är att prinsessan Madeleine och Chris Wanil kommer hem till Sveriges nationaldag den 6 juni för att medverka under firandet. Något Chris valt att inte göra på flera år. Chris Wanil väljer att medverka, inte hänt på flera år. Eftersom att kung Carl Gustaf firar 50 år på tronen 2023 så blir nationaldagsfirandet extra storslaget i år. Ända sedan 1893 har nationaldagen firats traditionsenligt på Skansen den 6 juni. Med närvaro av kungafamiljen och med musik, högtidstal och utdelning av fanor. Förhänt bekräftar hovet att prinsessan Madeleine med Chris Wanil kommer medverka vid Skansen och mottagningen på Nordiska museet. Prinsessan Madeleine och herr O'Neill närvarar vid högtidlighållandet av Sveriges nationaldag på Skansen samt nationaldagsmottagningen på Nordiska museet, skriver hovet i ett mejl till Hent. Att Chris närvarar vid nationaldagen har inte hänt på 5 år. Den senaste gången var 2018. Men nu när kungen firar 50 år på tronen väljer han att delta ihop med prinsessan Madeleine. Hovets ovissa besked om prinsessan Madeleine och Chris barn. Däremot svarar inte hovet på frågan om barnen, prinsessan Leonore, prins Nicolas eller prinsessan Adrienne kommer närvara under dagen. Trots att Hent ställt frågan upprepande gånger. Men med största sannolikhet kommer i alla fall kronprinsessan Victoria och prins Daniels barn, prinsessan Estelle och prins Oscar att dyka upp likt förra året. Det återstår helt enkelt att se ifall prinsessan Madeleines barn närvarar under nationaldagen.